står det mitt backa kan filma, då får den sol med. Har du sett den då? Nej. Hej, jag var där igen. Det är smidig ut. Ta bort den i spisen där som ramlar i. Jo då. Den bästa då va? Vad är han? Du har mina grejer när jag går för det. Jag tänker inte hjälpa dig nå eller? Nej, bra det. Tjuren där. Det här som är roliga. När ni går på land är det inget kul där. På isen. Är det andra här ute eller? Sa du? Är det andra du har fått här ute nu? Här är tredje. Jag fick ha 2 i samma hård där borta och så flytta hit nu som hade på där. Fiskar du bort eller? Ja. Nej, pelagisk fiskar jag. Pelagisk, inte hela skiten. Jag har aldrig använt huggjoker inte, så vore det ju kul att träna med den då. Skiten. Nej. Nej, det är trött sin helvete när den bara plockar på. Oops, det är det. Spännande. Det var en fin pjäs det där. Så alla bra. Helt rätt. Jag måste gå. Ska du se myrskan eller?